Baby. Volleyball. Välkommen till min julkalender och dagens lucköppning. Nu ska vi se vad det är för lucka idag. Nu ska vi se. Idag är det dags för lucka nummer 4. Fjärde luckan. Tåget. Ja! Tåget tuffar. Tut, tut. Nu öppnar vi. Sakta, sakta. Vad kan det vara bakom? Paket! Tåg! Tåg! Tut, tut! Tåg! Hej då! Bullybumpa Baby från SVT.